välkomna allihop. Vi har kallat till den här presskonferensen idag för vi är glada och stolta över att kunna presentera Anna Breman som ny ledamot i Riksbankens direktion efter Kerstin Abjocknik. Vi tänker inleda med att förklara hur vi har arbetat och skälen till vårt beslut och sen öppnar vi för både gemensam frågestund och enskilda intervjuer. Och så börjar jag och sen tar vice ordförande vid. Anna Breman är en välutbildad nationalekonom med en djup och bred erfarenhet från både den finansiella sektorn och den akademiska världen. Hon har en lång erfarenhet av att arbeta med samhällsekonomiska frågor och göra konjunkturbedömningar, och hon känner väl till Riksbankens arbete. Riksbankens arbete bedrivs inom många olika områden, inte bara i Sverige utan även internationellt, och därför har det också varit viktigt att få en ledamot som har erfarenhet av att verka i internationella sammanhang. Och det har Anna Breman. Vi tror att hon med sin bakgrund på ett bra sätt kan bidra till den ekonomiska analysen och till det goda samtalet i direktionen. Och innan jag lämnar över ordet till vice ordförande i fullmäktige så vill jag också göra er uppmärksam på att vi idag också har utsett Cecilia Skingsley att vara första vice riksbankschef efter Kerstin Abjocknik. Nu lämnar jag över ordet till dig. Varsågod, så beskriver du lite mer om processen. Att vi är jätteglada helt enkelt att Anna har tackat ja till det här jobbet. Så att nu öppnar vi för frågor. Är det någon som har några frågor till oss eller Anna? Vad är för en slags fråga? Jag misstänkte att du skulle ställa den frågan. Jag försöker alltid vara nyanserad och det kommer få vara andra som bedömer vilken typ av fågel som jag är. Okej. Okay. Någon mer fråga? Ni kanske är lika glada som vi är över det här beslutet. Varsågod. Tack. Du har ju stundtals varit kritisk mot Riksbanken och du har varnat för den svaga kronan till exempel. Hur ser du på det där nu? Kan du utveckla den kritiken du har haft? Jag har försökt att ha en nyanserad bild av vad det är som har drivit den svenska växelkursen. Jag kommer inte att kommentera saker som kan uppfattas som en penningpolitisk signal idag. Som jag inte har tagit plats i direktionen ännu så kan det bli fel. Men jag ser väldigt mycket fram emot att ta de här diskussionerna när jag börjar. Så då kommer jag gärna ta den diskussionen. Någon mer? Inte så ofta att man får tillfället att fråga ut riksbanksledamöter. Ja, det är lite i samma spår, men du har sagt att centralbanker runt om i världen har inte så mycket krut kvar att bekämpa lågkonjunktur. Ser du det som Sveriges fall också? Och vad är det fortfarande finanspolitik som du tittar på när du se möjligheter när det gäller att bekämpa en möjlig nedgång i konjunkturen? Men det är välkänt att jag talar ganska mycket om finanspolitiken under den senaste tiden. Men igen så är det så att det kommer ju redan ett beslut i december. Och att skicka någon form av signal idag, det skulle inte vara rätt. Så att jag får återkomma och ta gärna den diskussionen mer när jag väl har tagit plats i direktionen. Du har
pratat om liksom den gröna ekonomin. Liksom, hur kommer du ta med dig det tänket in i direktionen? Det kommer jag ta med mig in i direktionen. Jag är väldigt glad att Riksbanken är med i NGFS, Network for Greening the Financial System. Jag tycker att det är en viktig fråga för svensk ekonomi framöver, finansiell stabilitet. Så jag räknar med att vi kommer att ha en sån diskussion. Utan att liksom recensera Riksbankens arbete bakåt för mycket, men har det perspektivet funnits med tillräckligt mycket tidigare, tycker du? Det jag har sett det är att Riksbanken har gått med i NGFS, precis som jag sa, och har ökat sin bevakning, och det tycker jag är välkommet och bra. Då ger vi helt enkelt möjlighet till enskilda intervjuer.